YouTube, jag hoppas inte det här är blurrat nu. Jag har spelat in det här 40 gånger. I alla fall YouTube, välkomna tillbaka. Jag hoppas verkligen ni gillar våra föregående YouTube-klipp. Jag har fått bra feedback. Tack för alla era DMs. Det är så kul att göra att folk faktiskt tar åt sig när man snackar. Alla som har skrivit, jag uppskattar verkligen er hjälp. Och jag menar det jag sa. Och det är många som har hört av sig och jag har försökt svara på alla så gott som jag kan. I alla fall YouTube, vi ska bara gå igenom lite pickups idag. Sen går vi in i en Q&A för att avsluta. Det behöver inte vara något jättelångt, bara så man får lite content. Svara på era frågor. Det var en hel del frågor, en hel del var skolrelaterat, en hel del var typ livsfrågor. Och jag kan svara på allt, no worry, jag ska bara ta en sip. Just det, innan vi börjar med allting. Gillar ni våran content? Gillar ni det vi gör? Jag uppskattar verkligen om ni kan subscribe och lämna en like eller en kommentar. Det uppskattas enormt. I alla fall. Låt oss hoppa in i unboxings. Ni såg att jag unboxade en låda förut. Och det är det här jag fick in. Först av allt jag vet inte hur bra det här syns, men en anti-sock. Allting kommer upp på Instagram förresten idag. Och vissa saker har redan åkt, tror jag. I alla fall, en anti-social club hoodie. Så här ser den ut. Size L, kon 9-10, easy peasy. Inget märkvärdigt. Just det. Häng med här. Lutins nya, Beluga nya, Pine Green och University Chicago kom in igår, I think, allting, eller förrgår. Jag har unboxat dem. Men jag kan inte den här kameran riktigt så det blev blurrat igen och jag höll på att flippa över, men skitsam. Ni får se det lite närmare sen bara. I alla fall, 2 t-shirts, båda är jättepopulära. Cas, Uniqlo, Sesame Street, ni vet säkert vilka det är. De brukar gå som smör de här, så de här är nog redan, de är jättepopulära liksom. Jag brukar knappt ens, jag hinner inte ens lägga upp dem, om man ska säga så. Eller typ, de hamnar på story. Och då åker de på story så hinner jag inte göra ett inlägg. Samma sak med den här. Jag funderar på att behålla en, men jag tror de var i L, men M är de. Och jag tror de blir lite små på mig. I alla fall. Ett par skor kom in då. Ni känner igen boxen säkert. Ultra Boost box. Size 40 vita. Oj. Så är vi. Inget mindre än helvita Ultra Boost Clima tror jag. DS with tags. Tack till Daniel förresten för en bra deal. Smidigt skickad menar jag. I alla fall, det var det jag fick in idag. Och där fick jag in. Just det. Jag skulle faktiskt fått in mer parskor idag. Jag väntar på 380 Mist Yeezys. Jag väntar på Calabasas skorna, Powerface. Jag väntade på 2 par Triple S. Short Story Triple S. Jag skulle få in dem idag. Han ville vara snäll och tvätta. Eller det var vad han sa i alla fall. Jag får väl lita på honom. Han ville vara snäll och tvätta dem. Han använde fel borste. Och han råkade dra upp en tjock jävla söm på skorna. Så det blev typ som ett hål. Och det blev så här, fucking hell man. Tack men ja, så de fick jag cancella. Jag fick refund, eller jag väntar på refund. Och Sean Wooderspoons i 38,5 kommer in imorgon. Och de ska ni själva också få se när de kommer in. Alla unboxings får ni hänga med nu, med tanke på att jag har kameran här. Om det inte blir blurrat. I alla fall YouTube, jag ska inte dra det här alldeles för länge. Vi hoppar in i en Q&A direkt. Alright? Alright folks, Q&A, 15 frågor. Jag skrev ner det för att det ska se mer professionellt ut. Och jag behöver inte använda min mobil. Många liknande frågor, jag ska bara sänka lite. Mycket liknande frågor. Jag tror det blev typ 220 frågor sammanlagt. Jag valde ut 15. 90% var likadana. Jag tänkte jag ska ge shoutout till de som ställde. Men det var som sagt så många liknande frågor. Det var inte, det gick inte att välja ut bara en person liksom. Men i alla fall. Då fråga nummer 1. Hur länge har du hållit på med reselling? Jag tror vi började 1:an.
sen dess. Jag tror det är 5 år nu, 5:e året. 5,5 år, något sånt där. 2. Hur mycket tjänar du i månaden? Jag gillar inte att gå in i... Jag tycker inte man ska diskutera summor alls, men jag tjänar faktiskt ingenting. Allt jag tjänar går in i företaget igen. Faktiskt. Och för att ta ut en lön så måste jag anställa mig själv. Och anställa mig själv så börjar vi snacka om sociala avgifter och skatter och så. Så till exempel om jag tar ut 5 000 i lön så betalar jag 8 000 sammanlagt. Och det är onödiga utgifter som jag inte ska ha i början. Eller i början. Men alltså jag ska inte ha det. Jag tycker det är onödigt. Tills jag kan stå på benen igen och sen ta ut en saftig summa i lön. Det är det vi alla vill. I alla fall. Nummer 3. Favorite sneaker. Favorit sneaker. Alltså jag hade ju Air Jordan 1 Chicago högt. Ja, det var nummer 1. Men det blev så mainstream med den modellen. Och med den, inte modellen utan den colorway. Så jag tappade typ lite så här. Men jag tror faktiskt Air Jordan 1 Low. Travis. Där har du. Ja, Air Jordan 1 Low Travis Scott. Faktiskt. Fråga nummer 4 lite mer. Den är lite mer personlig. Men jag tänker att det kanske kan hjälpa en hel del. Eller det hjälper mig. Och det hjälpte mig. I alla fall. Min flickvän gjorde slut med mig och jag mår skit. Jag vet inte vad jag ska göra. Har du tips? Det viktigaste jag kan skicka med det är se till att reflektera riktigt över dina känslor. Begrav dem inte i det. Alltså bygg inte upp några murar runt ditt hjärta. Och du vet, börja inte med det här fuck bitches, get money. Och det kommer inte hjälpa dig. Du kommer bara driva ett agg i dig som det blir bara dåligt. Jag menar verkligen genuint, reflektera över dina känslor. Ta reda på vad det är som... Vad det såras utav. Vad det du känner, det här gör ont. Och kom ihåg, jag tror inte att du är 90 bast som skriver det här. Ditt liv har precis börjat. Du har förlorat någon. Jag förstår att man förlorar någon man älskar. Och en stor del utav en. Och man har spenderat mycket tid med dem. Och alla dina djupaste... Allt det djupa i det har du delat med dig utav till den personen. Och jag förstår att det kan vara jobbigt, men hej man. Det är inte slutet. Det är inte det. Tacka henne åtminstone för att hon har visat dig vilken person du inte vill vara med i framtiden. Hänger du med? Kan du ge henne skit för det hon har gjort bra? Ge henne skit för det hon har gjort. Kan du ge henne skit för det hon har gjort dåligt? Ge henne skit för det hon har gjort. Eller ge henne cred för det hon har gjort bra också. Jag förstår att det är jobbigt. Jag har gått igenom en liknande situation. Och jag gav mig själv 4 genuina veckor. Alltså reflektera riktigt djupt. Reflektera och sen efter det ser hur det känns. Bara 4 veckor, det är easy peasy, det är ingenting. 4 veckor gick. Det var fan bra alltså. Kanske det var så jobbigt som det. Hej, det kanske det var jag som förlorade henne. Det var kanske hon som förlorade mig. Hänger du med? Något sånt? Begrav det inte inuti dig. För det är inte rätt väg att gå. Det skadar bara dig. Och jag förstår nu. Kanske det var rätt ändå. Kanske var ont. I don't know. Något. Jag säger inte att du ska bli bästa vän med henne. Hälsa inte på henne. Ge dig själv inte möjlighet till exempel att gå in på hennes Instagram eller Facebook. Eller vad fan det nu är. Varför ska du vet, set yourself up for a failure? Gör inte det. Eller för att du ska må dåligt. Gör inte det. Ta avstånd. Ta kontroll över dina känslor lite. Nej, jag ska inte gå in på hennes Instagram. Vad fan ska jag göra det för? Glöm den som har glömt dig. Sa min morsa faktiskt. Och det var jävligt bra sagt. Eller som JP säger, Jordan Peterson. Låt dem döda begrava deras död. Det är också jävligt bra. Så det är inte slut för det. Det kanske börjar på någonting nytt det här. Du kanske träffar en person som genuint uppskattar dig för den du är. Och det kanske är den person du egentligen vill scoop the stars och du vet, ge till henne. Det kanske det är. Det kanske är hon som förtjänar det, inte den andra. Alltså, förstår du? Det kanske inte alltid är fel på dig för att det inte går rätt. Livet kommer klappa till en så hårt ibland att du kommer ligga där nere. Och rock bottom är inte så dåligt egentligen. Det är ju formar ju dig till den du vill bli. Ta vara på de här vintrarna som är jobbiga. Det är väl det jag kan ge dig. Jag önskar jag kunde bara ta ifrån dig de känslorna du känner just nu. Men man kan inte det, utan du måste verkligen bearbeta dig igenom. 5. Dyraste föremål du har haft inne. Chicago Off-White tror jag. US 10,5, 10, I think. Något sånt. VNDS.
6. Hur startade du din verksamhet? Vi började som sagt i ettan och jag vet inte hur många av er som har varit med sedan dess. Men NMDs, Ultra Boost, allt det där var gött med cash i det. Så vi började med att sitta på på lektionerna med datorer och vi beställde en massa NMDs och vi flippade dem på pengar senare. Och det bara fortsatte. Det blev faktiskt en hobby, sen blev det ett jobb och sen sista ring så var det väl bara jobb. Det var väl inte så mycket skola. Vad tycker du om customs generellt? Det var faktiskt en bra fråga. Alltså, vissa kan vara fly as fuck. Till exempel Dior Air Force, jag ska visa en bild på dem. Och sen har du typ LV, custom, där det är massa prints. Eller typ de här off-white vans som alla har gjort. Det är inte my cup of tea, men vissa kan vara faktiskt ganska feta. Ska du öppna affär? Ja. Det är en plan i alla fall. Jag vill ha butiker över hela världen. Över hela Sverige. Men det är ett steg i taget. Jag stressar inget. Jag är mitt bästa och så ser jag när jag kan öppna igen. 9. Om du har 3 skolrotationer livet ut, vilka skulle det vara? Den där var faktiskt svår. Travis One Low. Definitivt. Alltså någon Yeezy, kanske Yeezy Zebra eller så här. Jag vet inte. Och sen Air Jordan 1 Chicago of course. Eller någon Chicago-modell. Eller någon Air Jordan 1-modell i alla fall. Men jag tror Chicagos. Vad för bok rekommenderar du? Jordan Peterson, 12 Rules for Life. Bästa boken jag läst, definitivt. Jag har haft den i 2 månader. Jag har knappt kommit hälften, I think. Jo, jag är typ hälften. Jättesvårläst. Jag läser den på engelska, så det är mycket svåra ord. Men det är den enda boken jag har läst där jag känner typ så här, att jag får gåshud av, förstår ni? Typ jag kan vaka till 4 för att läsa. Så det är den. Jag kan länka den här nere också. Next question. Hur får man en bra stock på skor? Jag vet inte om jag är rätt person att ni ställer den frågan till mig. För jag är inte den personen. Jag är med Move Merchandise. Jag gillar att få in 2 par och de är sålda innan dagens slut. Och du har gjort 2000 i profit och de 2000 lägger du in igen. Och du tjänar 4000 och 4000 blir 27000. Och förstår ni, jag är mer en sån person. Men starta smått, skulle jag säga. 1 par i taget. Börja inte med de dyraste utan börja bygga upp dig. Det är också en process. Sneaker-kollektion. Du kan inte köpa allt direkt om inte du är miljonär. Så börja smått, skulle jag säga. 12. Ben Jerry Dunksen. Oh my god. Kommer de gå upp i pris, tror du? Jag vill egentligen inte svara på det, men ja, jag tror faktiskt att de kommer gå upp i pris. Jag är inte helt 100, men så som det ser ut så var det jävligt många som åkte på en L. Inklusive mig. Och vi får se. Efter sommar. Jag köper i alla fall in alla par. Jag ger 11 000 för vanliga Dunks. Och 22 för Friends and Family-boxen. Så hit me up om ni vill sälja. Favoritmat? Ja, den är jättelätt. Jag älskar pannkakor, våfflor med mycket, med grädde. Fy fan vad gött det är alltså. Våfflor, tror jag. Före pannkakor. Ja, våfflor före pannkakor. 14. Är ditt kontor en butik också? Nej, tyvärr inte. Men du får jättegärna komma förbi och kolla om dina hög musik och skor och kläder. Du får bara ha ett till på Instagram så löser vi det. 15. Sist men inte minst ditt favoritmärke. Jag vet inte om det är obvious, men jag älskar Nike. Jag var mer av en Adidas snubbe, men Nike... Ja, Nike är Nike för min del. Det finns ingen som slår Nike. Det var 15 frågor. Jag hoppas ni tyckte de var intressanta. Det var de jag kände var mest intressant. Och det är alltid kul att svara på era frågor. Jag vet att det var en hel del andra frågor om mitt förhållande och jag vet inte fan vad det var för frågor alltså. Men jag tog med något som jag kände typ det är okej, jag kan svara på det här. I alla fall YouTube, tack som fan för den här gången också. Jag hoppas att det blir alldeles för långt. Om det blir det, bear with me, och tack för att ni kollar så långt. Om ni gillar det vi gör, glöm inte att subscribe och droppa en like. Gärna en kommentar också om ni vill det. Dela gärna. Ju mer desto bättre. Bli det bästa ni kan bli. Tills nästa gång. Peace.